Ja, hej hej och välkommen till min kanal. Det är jag som är Figgen, det här är Farm Manager 2018 och vi ska fixa ägg. Breed, visst. Har jag sålt kycklingar eller vadå? Vad händer med alla kycklingar? Jag måste ha, jag har inga pengar, så är det. Det är bara det, så glad ut. Vi ska ha ägg där och sen ska vi brida så att vi har 20 kycklingar. Och så 6 turkis. Men vi har ju liksom inga pengar för någonting just nu. Det är ju lite synd faktiskt. Har vi, vad är det? Det är höst redan. Hur går det med mjölken då? Varför får vi ingen mjölk? Ni får öka. Go. I övrigt i det här spelet, vad händer då? Äpplena? Ja, de harvestade jag. Det har jag redan glömt. 55. Fungus on your field. Vart har vi fungus då? Det är svamp i gräset. Choose. Antifungus. Det har vi inte råd med, nej. Det får vara svamp där. Weather alert och det är low temperature. Det är mycket kaos och strunt som händer nu. Och alla pengar är liksom lost. The eggs are completed i alla fall. Vad kan vi sälja här nu då? Här hade vi faktiskt lite mjölk. 500 spänn, tack så mycket. Vi behöver pengar så in i Norden. 56 dagar, greenhouse som är kultiverat. Har vi någonting här? Vi kan ju faktiskt göra sådär, autofilla dig, acceptera. Och där har vi då, ni håller på att fertilizas och ni har 55 dagar, så var det. Okej. Vi behöver alltså 20 spänn för att kunna få upp kycklingarna. Det är liksom nästa mål. Men vi har ju liksom inga pengar. Det är så otroligt trattigt. Ushibushi säger jag bara. Och de här vilar. Vil och kultiverar. Alltså vi hinner inte göra så mycket mer här innan det. Hopp. Autofill please. Alla som kan få gräset, så får vi sälja gräs i alla fall. För att gräset använder vi till annat. Men där har vi fått mjölk till igen. Gimme the milk. Det är bara 4000 back. Silage, gräs 100, sunflower. Så, alltså vi har ingenting att sälja. Alltså jag menar, vi kan ju sälja säg 300 kilo bajs. Men det är ju liksom bajspengar också. Nu ska vi se, här är det något som ska ta fixas till. Autofill. Så, tack. Nu får vi lite red peppers i alla fall. Då hoppas vi får en 2-3000 i alla fall. Så vi snart kommer på plussidan. Det hade varit så otroligt mysigt. Det är ett mysigt spel det här. Men det är liksom, undrar om fungusen försvinner under vintern. I don't know. Vad snabbt det går när man är många. Det var någon som skrev, använd mer maskiner. Jo, jag ska försöka komma ihåg det. Men just nu så har jag inte råd. Jag kan bara, den här kan vi sälja kanske. Sälj. 279 liksom. Det ger ju ingenting. Det ger ju absolut ingenting. Alltså typ all. Vi kan få 31 000 om vi säljer traktorn. Jag tror vi får göra det. För att komma upp i plus här. Så vi kan klara det här uppdraget. Cold inseminator. Vi måste upp i massa kycklingar. Jag tror jag sålde av väldigt mycket kycklingar. Eller så har kycklingarna dött. Eller jag vet inte vad som har hänt. Och här har vi 2 fossor bara. 4 är de faktiskt, jag kan räkna. Jag är inte rädd. Så att nu har vi i alla fall plus. Så vi kan investera i saker. Och det jag vill göra då är att jag vill bygga en coop. Och vad kostar en coop då? 3500. Okej. Vi sätter dig. Jag kan sätta dig här. Rotera lite. Red pepper harvested, tack. Så vi sätter ut den. Så att vi får turkeys, för jag för mig vi fick lite pengar för det va? 6000 får vi där. Show. Ja men nu ska det där vara klart va eller? Vad väntar du på? Jaha, vi måste breeda 20 kycklingar. Det är det vi ska göra, okej. Sen när den här är klar måste vi anställa en nisse. Vi har ju en nisse som... Det var ju 2 nissar som inte gjorde någonting. Undrar om de har löst sig. Om det var Summer och Ruby till exempel. I don't know. Vi har väldigt mycket som arbetar här på gården i alla fall. På gården. Det är bara vänta. Nu ska vi se. Kan vi anställa någon? Är det någon som är vettig här på djur?
Hugo här. Okej, Hugo. Ja, vi tar dig. Så. Thank you, Adam. Nu ska vi köpa... nej, jag vill inte ha chicken. Hur ändrar jag... Här, ska vi se. Turkis! Vi behöver 6 turkis, va? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Så. Bara för att få pengarna där. Show! Mer breeding. Call the inseminator. Hur många har vi nu då? 15 kycklingar. Och vi kan bara göra 3 till. Så vi säljer... 1, 2, 3. Så. Där behövs det vattnas också. Det är mycket på en gång. Där helst skulle vi vattna i. Autofill. Och så skulle vi sälja dem där, ja. Acceptera den. Och så har vi red peppers här. Så vi har glömt bort helt och hållet. Bra pris på dem. Tack så mycket. Och så ägg. Så mjölk. Mjölkpriset har störtat. Men, det är sånt som händer. Och snart är det vinter igen. Yes. Så, thank you. Nu har vi 2 hönor kvar. Och sen så är det klart där. Och nu har vi kalkoner där. Men, vad säger grow 6 turkeys. Måste vi growa dem automatiskt, eller vadå? Ja, vi köper några till då. Hörru. Så, tack. We cannot forget about cows. Care for 3 cows and produce 5 liters of milk. Ja, men det är lugnt. Det känns jättelugnt. Håll en inseminator. Och då ska vi breeda 3 cows. Då måste vi sälja en här, tror jag. Sälj, så. Så får vi 3 cows där. Det är kaos, så att säga. Hur många har jag köpt nu då? 9, 10. Vi kör 15 här då. Nej, det är vi inte alls. 24. Så kan vi breeda 6 här förhoppningsvis. Nu är det någonting som behöver vattnas igen. Yes. Det är ganska skönt nu när man har folk. Jag tror de här nissarna som hade någon konstig loop, de är med i matchen igen. Åh, vad varmt och stress hitta. Okej då. Sell. Och vi hoppas de här blir insemineringsbara snart. Sen får vi då säkert ägg här av dem. Och jag tror de här äggen förhoppningsvis är mer värdefulla. Breed 3 cows. You bred 0. För att jag ringde säkert inseminatorn för tidigt. Så att det är nästan så. Vi gör så här, vi säljer dig. Jag har ju pengar nu, i alla fall det är ganska skönt. Skulle kunna göra så här. 30 dagar. Vi gör så här. Boom! Nu wastear vi pengar igen, men det är bara för att spara lite tid, så kommer det alltid vara bra. Här kan vi ta odla något faktiskt. Så. Nej, inte fertilizing. Det är seeds vi behöver. Choose. Vad har vi för seeds? Pudding potato har vi inte. Cucumber seeds. Men potatis låter ju bra. 100 massa kilo potatis. Nu ska vi få den här också och liksom vattna sig själv. Har vi fått några sådana här nu? Chicken egg ska vi se. Chicken egg, 50 units, bort med er. Mer mjölk, bort med er. Men vad får vi av kalkonerna då? Animal products. Det har vi inga alls. Han borde ju ta och plocka in saker här, va? Show, tack så mycket. Håll inseminator. Stressen. Varsågod. Waiting for inseminatorn. Och så kossorna här då måste insemineras. Och sen så är de klara. Nu är det bara 6000 spänn kvar, men det är lugnt. Nu kommer min inseminator här och bara hello, små. Men nu så här. Hur många turkis har vi fått nu liksom? 27. Borde jag fått 3. Men den här har inte fått någon progress, så det är lite udda. Ja, vi får se vad som händer. I övrigt här ser det ganska lugnt ut. De här är döda. Det här, plugga upp det här fältet. De här är körda liksom. Tror jag. De är died. Yes. Då har vi inte så mycket maskiner. Autofill så ni har något att göra. Och sen kan vi kultivera dig. Så. Tackar. Så att folk gör någonting på farmen. För att jag menar,
De kan inte bara hålla på hela tiden och nu ska vi odla potatis också. Potato, potato, potato. Så, autofill. Bam. Thank you. Så. Potatis var det där. Chicken egg. Men vi har inte fått någonting av turkey sen. Jättekonstigt. Jag vet inte riktigt, vad producerar en turkey? Är det meningen att man ska sälja dem så här? Nej, det är det ju inte. Han gör ju någonting här med dem. Jag vet inte riktigt vad han gör. Får vi chicken egg av dem, eller vadå? Nej, han matar dem bara. Ja, vi får se. Boysing, boysing, lilla katt, jag får ont i magen. Du är ensam på det här fältet, okej? Okay? Går du med potatisen då? Potatisen, är den klar? Potatisen är klar, potatisen är klar. Ska ni vattna lite den, tycker jag. För de här blir nästan självgående då. Om man kan hålla det här bra, tänker jag mig. Då behöver man bara harvestas ibland. Och kanske lite fertilizer. Den var du kultiverad. Du ser bra ut. Alltså alla de här fälten ser bra ut. Så de är redo för nästa period i livet. Your animals are ready for breeding. Okej. En seminator, varsågod. Jag vet inte vad de här producerar. Hur är det? Jag verkar inte ha fått någonting av dem. Massa mjölk i alla fall har vi. Sell. Får vi 10 000 nu så ska vi investera på direkten i den där så den bara kan stå och ticka här under vintern. I och för sig, vi har arbetare men det går mycket snabbare och vi behöver aldrig tänka på det. Det är mer där. Ganska gott. Kolla, han håller på här och gör något. Du matar dem bara. Men vad ger de för något? Vet inte jag. I don't know at all. Ännu mer mjölk. Mjölk är liksom stora intäktskällan just nu. Vi har våra stackars strekor här som vi bara hoppas kan börja brida snart. Vi har liksom inte bridat någon enda ko än. Vi kultiverar dig också. Autofill, varsågod. Hur ser den här ut? Man kan inte fertilisa dig, nej. Vi behöver inte vattna för det är alldeles för kallt. Det är ju nollgradigt nu. Och här ser du ju liksom som det gör. Här då har vi 16 dagar kvar. 112 och 13 dagar kvar. Det är harvesten som blir rolig sen. Winter is started. Winter is coming. Igen. Och väldigt snabbt. Vi gör så att vi sprider upp lite här under vintern. För jag tror det inte kommer hända så jättemycket. Sådär då har vi passerat ungefär 40% av vintern. Vi har fått 6000 kilo gurka. Vi ska se, vad får vi för gurkan då? 24 000. Gud vad det löser så mycket ekonomiska problem känner jag. Var gurka nu då en sån här planta som vi har växer och växer eller harvested? Okej. Vi får plugga upp dig. Vi vill ju ha någonting som egentligen bara är där. Så att plugga upp den där. Det ser ut som att gurkan är körd nu. För att de här red peppers, de bara växer och växer och växer och växer. Så att vi behöver något annat här inne som bara växer och växer och växer. Så att vi bara hela tiden kan harvesta det. Sen har vi potatis om 74 dagar. Och mer paprika här. Den här går sakta men säkert uppåt nu. Trots att jag har, ska vi se, nu har vi 30 stycken igen. Så då får vi sälja, vad kan det där som två? En, två. Och då tänker jag att chansen ökar att ju mer man har desto mer blir ready for breeding. Vi har våra tre kossor där som vi också väntar och vi ska ha tre stycken. Nu börjar det bli lite varmare just den här dagen. Ekonomin känns bättre. Men inte ultimat. Det känns ju som de här turkeys, de ger ju de ger ju inga ägg. De ger ju ingenting. Kan kolla så här, vad gör du till exempel? Working at Williams more chicken. Men vi får ingenting. Show. Ja, tack så mycket. Kolla din seminator.
Small silo ska jag bygga, så får jag 40 reject. Det skiter jag i faktiskt. Get long kan jag fortfarande inte göra. Training. Jag funderar faktiskt på en som sänker räkningarna med ett par procent här. 6000 spänn. Där hade vi den. Kom. Forskar fram där. Och då såg jag här också att kolla vad pengar den här sparar in ändå per månad. Den kostar 9 spänn i månaden, men den är redan uppe i 1000 spänn i månaden efter 4 dagar liksom. Så det känns som en bra investering, va? För att sänka energikostnaderna. I övrigt så ligger ju allting här och bara chillar. Dig ska vi inte glömma. Autofylla dig. Och sen ska vi fertilisa dig. Och sen ska vi ha någonting som bara ligger här och mår bra. Så har vi 67 dagar. 15 dagar kvar på paprikan. Och sen så är den här ju körd. Men det är en annan historia. Det är en massa mjölk och grejer. Det är liksom mjölken som är huvudsysslan, känns som. Det ger inte mest pengar. Men det gör så att vi ändå får ett litet cashflow in. För då behöver man inte vänta lika länge på. Gurkarna gav ju väldigt bra utdelning, så man kanske ska köra en gurkfest igen, va? Men den här, alltså, den här, vad ger han? Vad gör den här? Warehouse, ingenting. Kollar man chickencoopet här då ser man att det finns ägg i alla fall. Vad ger kalkonen? Det vet man inte. Jag har bara investerat massa kalkoner bara för att få 6000 spänn. Det kommer inte bli mycket kvar efter alla inseminatorer och grejer jag har hållit på med, liksom. Jättedumt, faktiskt. Nu är du klar här. Nu ska vi fertilisa dig. Bajs. Autofill. Ut med bajset. Go, go. 6000 kilo gurka. Det är ganska mycket gurka, faktiskt. Det går att äta. 6000 kilo gurka challenge. Det var något. Tänk om vi kan få det att trenda på YouTube. Jag tror inte så bra att äta 6000 kilo. Det är 6 ton gurka, liksom. Nej, det är inte nyttigt någonstans, tror jag. Ja, nästan passerat hela vintern. Vintern var ganska tråkigt i det här spelet, för man sitter mest och väntar. Det finns inte så mycket att göra. Utan vi hoppas på att det har inseminator här, och så vi får en liten blutt här. Och det är bara en månad kvar på det här, sen är det kört. Nej, vi avvecklar hela den där turkihistorien, tror jag. Sälj! Det finns något annat roligt. Dax eller gis. Jag vet inte vad de ger. Alltså, det är ju där. Vi kan köpa 2 ankor bara för att testa. Hopp, hopp. 2 ankor, varsågod. För att ger de ingenting, då är det bara dumt att hålla på med dem. Känns som. Jag blir bara irriterad. Så, nu har vi sänkt våra kostnader. Det är ju trevligt, kan vi sänka dem ännu mer? Så är det ännu... Oj, nu tryckte jag på... Cancel! Jag tryckte fel! 10 000 åt helvete, eller vad det nu var. Oj. Jag är dumt. Jaja. Vad har vi lärt oss av det här? Jo, det är alltid trevligt att lära sig saker. Så vi får se det. Kommer få duckägg snart, undrar jag. Chicken, cow, duck. Honey, honey. Sheep, wool, goose, goat, pig, rabbit. Turkey. Där på det, prova. Chicken meat. Ah! Man ska ju... Nu vet jag varför man ska ha dem där. Det är ju för att man ska ha ett slakteri sen, kanske. Turkey meat, det är det vi ska ha. Men de hade ju bara kostat pengar ändå. Så att vi avvecklar hela det där just nu. Och sen så sätter vi in chickens istället. Om jag inte har råd att göra, det är ju en sån här då, tror jag. Ska vi se, build workshop. Ska vi se, small frozen food factory. Processing plant. Ah, se där ja. Kan vi ha ost? Slaughterhouse. Unavailable just nu.
milk processing plant. Det är massa intressanta saker här man kan för att få det helt, helt rullande. Intressant. Vi kan ju juice, apple juice, cherry juice, tomato juice. Slaktus. Alltså, då behöver vi inte köra, utan då kan vi lika gärna köra chickens här då. Vi köper två stycken. Jag har inte gjort det här. En, två, så. Så får vi extra ägg och sen får den där sakta men säkert. Så jag tror nästan smidigare att bara göra så här. Medan vi har pengar. 30 kycklingar. Go, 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 go. Åh, oh, kolla där, harvest. Harvest. Outfill, tack. Accept. Så. Och så. Så. Nu har vi kycklingar där. Får vi ännu mer ägg. Du då, lille vän. Du ska ha seeds. Cabbage, strawberry, pumpkin, pumpkin. Jag vet inte vad som ger bäst pengar, liksom. Men de här seedlingar är ju det som ger, vad heter det, återkommande, tror jag. Vi kan testa cabbage. 5 units köper vi där. Odlar vi kål. Det kan bli kålt. Kolla, nu har kos, vi behöver kosgrej igen. Säljer en kossa. Bam. 4 i alla fall. Massa mjölk här. Det kan vi göra. Alltså ost av sånt här. Man lär sig så mycket när man spelar spel. Alltså det är nya saker hela tiden. Vi får en bättre äggproduktion här. Mer pengar. 15 000 rör på. Men det är säkert svårt. Det är väl varje säsong som bara sugs alla pengarna ut ur mig. Vad har vi här då? Large silo. Barn. Warehouse with cooling. Oh yeah. Just det, 50 unavailable in this scenario. Det är så mycket som unavailable alltså. Vad gör du då? Pump. Low increase in water. Access for irrigation. Okay. Tack, nu fick vi sånt här. Sälja dig. Bam. Bam. 6000. Tackar, tackar. Det är där som är så skönt när man får in de här riktigt stora klumparna med pengar. Är vi klara med den där träningen. Så, nu ska vi ta och odla här. Cultivate, du är inte kultiverad. Nej, du får kultivera det först då. I övrigt så verkar den där klar. Köp ett träd. Ett normalt träd. Okej. Okay. Arbor. Det är bara samma sån dekorationsgrejer. Det struntar jag faktiskt fullkomligt i. Garage. Vad här då? Mer coal. Shit. Det skulle man kunna ha egentligen. Varför? Jo, för att kossorna ger mjölk. Bom. Det är det uppjaget också går ut på. Behöver bara Nisse som står där och liksom mjölkar ännu mer. Jag tänker så här, det är lika bra att använda pengarna medan vi har dem. Och så kommer jag bli svära lite över tänkta pengar om ett avsnitt eller två. Men det är en annan historia, tycker jag. Så, är du kultiverad och klar? Vad bra. Då ska vi odla kål. Autofill. Bam. Farmen börjar bli större och större nu. Vad mysigt. Bygger lite vägar också. Bara sätta väg så här så att vi går in automatiskt, kan man inte, okej. Okay. Så, vad fint. Då behöver vi en Nisse här. Du kunde djur. Ish. Hugo. Varsågod. Och sen köper vi två kossor. Bam, bam. Så. Vi kunde i och för sig kunna flytta en kossa ner här. Då gör vi move. One ko to dit. Är vi tre där. Tre där. Balans och grejer. Domsfyllbibla. Ja, och snart är vintern slut. Det är mysigt. Det gillar vi. Äggpriset har gått upp väldigt fint. Sådär, gamla mjölkpriset som hoppar och studsar.
Den här är snart klar. Det är 5 dagar på potatisen, 33 dagar där och snart är det vår. Ja, kära tittare, vad tyckte ni om detta avsnitt? Ja, då får ni jättegärna lämna en liten kommentar och berätta så här vad ni tyckte om spel. Ska jag fortsätta med det överhuvudtaget? Ja. Eller har ni förslag på andra spel? Tumma gärna upp det och glöm inte prenumerera om ni inte redan gör det. Så ses vi helt enkelt i nästa avsnitt. Hej, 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 hej.